4 adderat med 5 upphöjt till 2. Upphöjt till räknar man före additionen för upphöjt till 2 det är detsamma som 5 multiplicerat med 5. Så här har jag då 4 adderat med 5 upphöjt till 2. 5 gånger 5 det är 25. 4 adderat med 25 det är 29.